dags att ringa upp Filip Hammar och radiostyra honom i några minuter och se hur mycket elände vi kan åstadkomma för honom. Då ska du gå fram till pressbyrån där borta till vänster. Gå fram till porrtidningen in till vänster där. Öppna tidningen, stå och bläddra i den. Jag vill säga, det här är bra grejer. Det här är bra grejer. Fråga gubben bakom dig om han förstår vad som är kvinnofunderande med... Förstår du vad som är kvinnofunderande med det här? Va? Gud vad det ska bli skönt med lite porr ikväll. Säg det högt nu där inne. Gud vad det ska bli skönt att koppla av med lite porr här ikväll. Ja, sådär då. Den har jag valt. Ja, den har jag valt. Hoppas den funkar bra. Nu, bakom den, bakom den. Står det gubben som står utanför kappbal till vänster. Samma fråga eller? Ja, nej, så här, ursäkta. Du får köpa den här för 500 spänn. Ursäkta mig? Du får köpa den här tidningen för 500 spänn av mig om du vill. Höger? Ja. Där, nu börjar du rota i den papperskorgen som fan. Jag försöker välta ut det som finns där. Det är ju hälla ut det lite grann på marken. Kan du välta på den lite grann så du häller ut det igen? Skrik, ursäkta, kan någon hjälpa mig att hitta min frus vigselring? Skrik det högt nu. Ursäkta, kan någon hjälpa mig att hitta min frus vigselring? Nu, be honom hjälpa dig nu. Be honom hjälpa dig nu. Ja, förlåt, jag letar efter min frus vigselring. Vet du vad man kan köpa droger då? Du vet inte vad man kan köpa lite droger, känner jag. Sorry? Du vet inte vad man kan köpa lite droger. Nej, jag tycker inte att du skulle ha fått några droger överhuvudtaget. Jag har inte fått i mig någon speed på flera timmar. Men jag har inte tagit någon speed på flera timmar nämligen, det är därför. Kanske gå ut och jobba? Nej. Jo, det tycker jag mycket väl att du ska göra, tror jag. Ja, men jag lovar, jag lämnar själv. Jag lämnar. Du, ryssfemmor då? Är det någonting du har på lager? Vad som helst, ryss. Har du tagit någonting då? Ryssfemmor, eller något, vad som helst. Du måste ju fatta att inte jag kommer att sälja ryssfemmor här inne. Ja, jo, jag vet. Du, stanna till nu. Nu ska vi snacka om det här, säger du. Vi måste snacka om det här. Jag kan inte behöva gå ut här. Stanna bara. Vänta bara. Gå in i affären igen. Gå in fortare. Kan inte bara. Gå in i affären igen. Jag vill bara gå in här inne igen. Du, tyvärr avvisar för den här platsen nu. Du är påverkad. Nej, gå inte ut. Gå inte ut. Vänd dig. Okej. Nu går jag bara. Nu går jag bara. Nu säger jag bara en gång till. Nu går du. Ja, absolut. Jag ska. Verkligen. Se, livet är en fest. Håll med om det, folk och fär. Livet är en fest. Håll med om det, folk och flärd.